Ja, så där. Nu har vi Lunds BK:s tränare Nisse Persson. Får gratulera till segern. 3-2 här på Borås Arena. Hur ser matchen ut utifrån ditt perspektiv? Tack så mycket för gratulationerna. Jag tycker i första halvlek är det ganska jämnt här. Och vem som helst kan leda den här, men vi får en frispark där vi lägger en bra frispark som Oskar Sverrisson nickar in. Sedan i andra halvlek är det ju lite tillfälligheter som gör att vi gör ju två fina mål. Och Norrby gör ju två här, va? Och de spräcker vår nolla som du har pratat så mycket. Så det kan vara rätt så skönt att den inte finns längre nu, för det är ingenting vi själva bryter oss om, utan det handlar om att vinna matcherna. Mm. Och det har vi gjort hittills. Mm. Men vi har lite flyt här som vinner idag, för jag tyckte att Norrby spelar en bra fotboll och behärskar kanske ytorna och underlaget lite bättre än vad vi gjorde. Så att det var en jämn match idag. Du har en fin individuell prestation här bakom 2-1 målet. Så jag tycker alla våra tre mål vi gör är ganska fina idag. Vi har gjort fina mål här under säsongen, va? Däremot så är det lite dargare ut bakåt idag än vad du har gjort tidigare. Och det är kanske lite av den här pressen också, att man känner, ja, det här med nollan, det snackas ju mycket. Fast inte vi gör det, så är det många andra som gör. Ni är serieledare och har, vad är det? Är det 6 raka segrar? 6 raka segrar. Ja, vad är hemligheten? Ja, vi har ett, i och med att man vinner matcher så får man ett väldigt självförtroende. Och sen har vi mycket individuellt bra spelare. Vi har rätt så bra balans i laget med unga och äldre spelare. Vi har spelare som kan avgöra matcher, typ som Stefan Ilic idag när han sätter 2. Sådana spelare är viktiga för laget. Mm. Hur ser det ut? Då har ni hemmamatch här, är det nästa helg, och vilka möter ni då? Möter Utsikten hemma nästa helg. Ja. Då får jag så att vi får gratulera till den här 3-2-segern borta mot Norrby IF, och så får ni, vi önska från Norrbys sida en härlig hemresa här ner till Lund och Skåne. Tack så mycket. Det blir det alltid när man har vunnit. Då är det roligt, det är okej. Ja, grattis. Tack.